sidan 57. Tre lätta låtsasballonger. Och det här är viktiga saker, för det är den här bilden som är utanför boken, utanpå boken till och med. Vi låtsas att vi har en jättestor gasfylld ballong som vi håller med fingertopparna. Just det, så man känner sig lätt i armarna. Och nu tar vi och slänger bort den ballongen. Och så tar vi en ballong som lyfter den med snören någonstans i handen. Lätt, lätt, lätt. Och så tar vi en tänkt stråke som vi lyfter också med en annan ballong. Och den tredje ballongen knyter vi om näsan. Och så guppar vi med näsan och bägge händerna. Och så spelar vi härligt fiol lätt med händerna. Nu tar vi fiol och stråke. Ska vi tänka på samma sätt? Nu tar du bara, låter ballongen någonstans lyfta dig i snäckan och handen så att hela fiolen är lätt och guppar. Och sen så tar vi stråkhållning och sätter stråken mitten på D-strängen till exempel. Och så guppar stråkballongen fäst här med den. Och så den där i näsan. En liten snör i näsan. Och så guppar vi. Då känner vi alltihopa lätt med låga axlar förstås. Och rör det lite grann i kroppen också. Ska vi spela något lätt? Spanien till exempel. Ja. Avspänd och spela rätt, då ska man spela något lätt så man slipper tänka på fingrarna.